Den nationella känslan är ju nog har många rötter och är det här mycket mångfacetterad. Det viktigaste som jag ser det åtminstone, det är ju den här vår historia och allt det vi har upplevt och kämpat för tillsammans, oberoende vilket språk vi talar. Ja, det är väl så att självständigheten betyder mest just för vår generation, som har fått kämpa för självständigheten och friheten. Utan vår insats och våra bröders, ungdomskamraters insatser med sitt liv, så har vi knappast haft någon självständighet idag. Förr så har jag inte tänkt, åtminstone jag, så hemskt mycket på den självständigheten, men nu när det här frågan om EG har kommit upp och så här, så har jag börjat fundera att det här, att den här självständigheten är hemskt mycket värd och så här, och börja fundera att är det så bra att gå med i EG och så här. Det är främst det här för mig, självständigheten. Ska man ge upp det här då som man har haft i 25 år? Att jag tycker det har varit jättebra hittills, så jag vet inte hur det ska gå. Vasa, Umeås närmaste stad, mitt i det till stora delar svenskspråkiga Österbotten. En stad rik på minnen från den gamla svenska tiden före 1809, men också med en nyckelroll i det självständiga Finlands historia. Den 6 december 1917, kort efter den så kallade oktoberrevolutionen i Ryssland, utropade sig Finland som självständigt från den ryska överhögheten. Men den unga nationen slet snart i tu av ett bittert inbördeskrig mellan vita och röda. Med hjälp från det kejserliga Tyskland kunde de vita under Mannerheim så småningom vinna kriget. Vasa kallas ibland för den vita staden. Det beror inte på att det skulle vara särskilt mycket snö här i Vasa, för det är det inte. Utan på att Vasa under en mycket kritisk period av Finlands självständighet fungerade som Finlands huvudstad, den vita huvudstaden. De röda hade nämligen intagit Helsingfors och den vita regeringen och senaten flydde hals över huvud hit till Vasa. Och här i den här magnifika salen i stadshuset i Vasa satt senaten. Och ett av de mest betydelsefulla besluten som man fattade här var att införa allmän värnplikt i Finland. I Vasa påminner oss det väldiga frihetsmonumentet om den vita segern och tiden som Finlands huvudstad. För de röda förlorarna restes inga monument. För dem väntade de vitas koncentrationsläger där flera tusen dog 1918 till följd av vidriga förhållanden. Det berättas i Vasa att röda arbetare föstes ut på isen för att skjutas och slängas i vakar som de själva hade tvingats hugga upp. Ja, det självständiga Finland hade en svår förlossning. Och bara drygt 20 år senare, 1939, var det dags igen när Sovjetunionen anföll Finland. Vinterkriget. Och sen fortsättningskriget när Finland tillsammans med Nazityskland anföll Sovjet. Krig som slutade i militära nederlag för Finland. Men självständigheten räddades. På slaget 10 varje dag samlas de på ett café i Vasa. Krigsveteranerna, stolta, fast kanske också lite bittra över att inte ha fått det erkännande de tycker sig ha rätt till. Kriget sammanbinder oss på något sätt. Vi är ju alla nu gamla, vi är mellan 75 och 80 år. Vi är årsbarn med självständigheten i stort sett. Och jag fick då vänstra höften avskjuten, 8 skott som träffade här. Lyckligtvis inte så högt så att det tog ledkulan. Och det här, så lämnade jag ligga. Jag såg en krevadgrop, det kriget hade ju gått fram där tidigare, såg en gammal krevadgrop. Och tänkte om jag slipper dit så klarar jag mig. Men just då jag kom till kanten av gropen, eller vid bägge två förresten, så det här, så kom den där salvan. Kamraten blev träffad direkt i bröstet så han dog ögonblickligen. Men jag lämnade, jag låg där i gropen och så kom två ryska soldater springande. Och det första de gjorde så drog de, för jag hade privata stövlar. Jag hade inte arménstövlar, jag hade lite bättre stövlar på mig. Det första de gjorde så drog de bort stövlar. Och hade de då sett mig i ansiktet, då tror jag att de, för att de gjorde så förbannat ont. När de drog bort då från vänstra foten.
Och när de hade gjort det så svängde han mig om. Tog i här i axeln och svängde mig om. Och med detsamma så fick jag en sådan, liksom, jag skulle ha fått ett kommando att spela död. Och det gjorde jag. Jag liksom slappnade av. Jag hade pistolen själv, en naganpistol i handen. Han tog pistolen och jag drog som en sista suck. Och när jag hade gjort det så tog han kniven och så skar han bort mina grabbeteckningar. Och så stack de. Då tänkte jag, min jävla bolig, nu lurar jag dig. Tanken var det ändå att nu blev du lurad. Var det ett nödvändigt krig som ni ser det idag? Visst var det det. Vad var alternativet? Eftergifter. Vad hade vi för alternativ? Många, eller en del, säger ju att man kunde gjort mera eftergifter åt Stalin. Ja, men om vi skulle ha gett eftergifter så finns det någon garanti för att vi inte hade velat ha mera. Att de inte ville ha hela Finland. Och kanske också rikta sina blickar på Sverige. Jag har nog det inte så svårt ekonomiskt så att jag klarar mig. Men det är många bröder som har det svårt ekonomiskt och borde faktiskt få en hyggligare summa. Och om man tänker på den generationen som är nu så de ska ha barnbidrag och blöjtillägg och allt möjligt för att klara sig och inte ändå nöjda. Vi är nöjda. För det vi förlorar genom krigen, först genom vinterkriget, senast fortsättningskriget, var ju vår ungdom. Och den är oersättlig i pengar. Vår ungdom finns i en löpgrav i en korso någonstans vid Svir eller på Karelska näset. Vi godkänner inte de överlöparna och förrädarna som for över till Sverige till köttgrytorna och lämnar oss ensamma i gropen. Vi accepterar inte, men jag säger precis som Ello Backman sa. Vi glömmer dem helt. Vi drar ett streck över det. Men i den här kretsen hör det inte hemma och får inte hemma. Ja, såren från kriget är inte helt läkta än. Så känslig är historien fortfarande efter 50 år att krigsveteranerna vägrar att ställa upp i samma reportage som en pacifist som de kallar fosterlandsförrädare. Och därför måste vi göra ett tillfälligt avbrott här och berätta att vi snart ska få träffa en omstridd kvinna som har befunnit sig på vad många anser vara fel sida i Finlands krig. I Munsala mellan Vasa och Nykarleby bor Nelly Fågelberg, socialist, pacifist och 10 år äldre än det självständiga Finland. Hon gick i skolan när Finland var en del av Tsarryssland. Hon minns självständighetsyran och hon minns inbördeskriget efter. Det var så skarpa gränser då mellan åsikterna mellan vita och röda. Jag undrar om det är helt utplånade idag som är. Jag skulle kunna räkna upp precis vilka gårdar som var vita och vilka som var röda än idag. Och det var diskussioner när två eller tre var församlade så blev det genast diskussioner och ganska hetsiga emellanåt. Och det kunde vara till och med olika familjemedlemmar, det var mellan släkt och det var mellan vänner och mellan bybor. Och det var skarpa gränser mellan röd och vit, skarpa gränser som är otrevliga att tänka på. Nelly Fågelberg var emot vinterkriget och fortsättningskriget mot Sovjet. Hon hjälpte själv en vapenvägrare att fly till Sverige undan en hotande likvidering. Nellys fästman, även han pacifist, arresterades under kriget och paret gifte sig sedan i fängelset i Vasa. Men det fanns meningsfränder som råkade värre ut och till och med avrättades. Nu när man har sett vilket elände det har varit i Sovjetunionen och Sovjetunionen har fallit sönder och det är uppenbart att människorna där inte ville ha ett kommunistiskt system. Var det inte bäst som skedde ändå för Finland att det blev en vit seger i inbördeskriget och att man tog strid med ryssarna under kriget? Ja, vet du, det är en svår fråga att svara på. Jag är nog för liten att svara på den frågan, jag. Ja. Hur tror du historien hade sett ut om du hade fått bestämma? Om jag skulle fått bestämma skulle det ha varit inga krig, varken det första eller det andra. Eller det tredje eller det fjärde. Jag har upplevt 4 krig i mitt unga liv. Men det är ju hemska saker som händer. Folk blir så råa och förvildade. Och man känner
det har jag erfarit på den här korta tiden som kriget var här. Att människor som man räknar som sina vänner och kamrater, så var det helt annorlunda när man skrapar lite på det. Krigen mot Sovjet betyder militär förlust för Finland. Det viktigaste, självständigheten, kunde i alla fall räddas, men hela världen hade förändrats. I en by utanför Vasa träffar vi Erik Simons, som på många sätt är typisk för hela Finlands utveckling under efterkrigstiden. Samarbetsandan. Trots att han själv är borgerlig och krigsveteran har han valt att försonas med sina gamla fiender inom och utom landet. Jag blev skyddskorist vid 16 års ålder och har egentligen tillhört Finlands krigs- eller försvarsmakt sedan 16 år. Och det här vi kommunisterna såg vi som något fasansfullt då vi var pojkar och ynglingar. Det är ju präktiga människor, alla dessa som jag fick kontakt med. Kan du tänka dig den oerhörda brytningen att som gammal överdriven fosterländsk skyddskorist komma i kontakt med dessa kommunister och folkdemokrater? De var ju hur goda människor som helst och jag har de bästa minnen och jag har ju goda kontakter min hustru och jag med dem ännu, lika som vi har med borgare och högre människor. Erik Simons blev ledare för den svenskspråkiga grenen av det mäktiga samfundet Finland-Sovjetunionen och personlig vän med president Kekkonen. Här ses han mitt emellan Kekkonen och sovjetledaren Brezhnev. Det enda riktiga är att vi ska, som Paasikivi sa, bygga på vänskap och samarbete. Och bara vänskap och samarbete och ingenting annat. Det betydde ju mycket för Finland. Vi lärde känna varandra bättre och vi fick en enormt god handel dit. Vi fick vräka vårt överskott. Om vi tänker till exempel på jordbruksöverskottet som många svär på ännu i denna dag. Det som inte världsmarknaden köpte, det köpte ryssarna. Visst var det bra. Och tiden har ju visat hur väl vi levde de åren. Men än en gång har världen förändrats. Och det är inte bara beväringarna här på Vasa garnison som kan känna sig förvirrade. Den mäktige grannen i öster har vittrat sönder och Finland har drabbats av en ekonomisk kris som till och med är lite värre än krisen i Sverige. Och hur morgondagens Finland ser ut, ja, det tycks återigen osäkert. Fast osäkert av andra skäl än tidigare i historien. Nu fyller Finland 75 år. Tror du att ni kommer att vara med om Finlands 150-årsfirande också? Nej, jag tror inte. Jag tror faktiskt inte alls det här. Jag tror nog det här ägget kommer förr eller senare att gå igenom helt och hållet för hela Europas del. Vare sig länderna vill eller inte så kommer det att bli så. Jag tror inte att Finland kommer att vara självständigt om 150 år. Vad tror du? Nej, tror jag nu heller. För att om nu ägget går igenom så blir ju hela Europa ett. Och det här, de måste ju Europa bli som, ha sin självständighet. Så det blir nog inte heller så. Vad tänker du? Jag tror inte heller att det hinner bli 150 vi eftersom vi också har sökt in i EG. Men det kan ju också hända att EG splittras innan dess. Det vet man ju inte heller. Men nog kan väl Finland vara ett eget land även om man är med i EG? Ja, men att jag tycker nog att man missar ju mycket av självständigheten om man är med i EG. Då kan man ju nog ställa sig den frågan att hur blir det med den finländska identiteten i framtiden? Och har vi samma känsla för vår självständighet mera? Har den samma värde sen för det som växer upp nu? Den här integrationen är ju ofrånkomlig. Vi kan inte komma ur den. Den händer på sätt eller annat. Och säkert kommer det att påverka. Och jag tror att det kan nog vara så att då vi firar 100-årsjubileum. Att vi ändå firar det, men att det kanske inte är med samma känsla som vi firar 75-årsjubileum.